God kväll och välkomna till en ny vlogg. Jag gör samma sak varje gång. Så är det när man är rookie på det här. I alla fall, det är en ny vlogg och det här tänkte jag ska bli en packa resväska med mig vlogg. Jag ska visa er min garderob, jag ska visa lite modetips, jag ska visa lite packningstips, lite nya inköp, sånt där som jag själv tycker är kul att titta på YouTube. Jag älskar ju kläder och mode och skönhet och smink. Och kan sitta i timmar och titta på YouTube på såna här videos och bara... Wow! Så då tänkte jag att då gör jag en sån själv, så får vi se om någon av er sitter hemma. Först ska jag äta middag och jag ska hämta upp resväskan, för jag har fortfarande inte packat upp från min Sverigeresa. Och det ser ut som en massaker, för jag har tryckt in allt i Viktors kontor slash spelrum. Det har kommit en hel påse med grejer som bara, alltså det är bara kaos. Så att det ska jag ta tag i först. Killarnas väskor är färdigpackade. Jag ska visa er. Jag har packat till Louis och Victor har packat sin egna där. Och här är, där låg en tampong, det är ju bra. Så att jag ska få plats i halva den. Och sen har jag en egen resväska. Så jag ska gå ner och käka och hämta upp väskan. Och sen så kör vi det här. Där var ni. Inte här, där var ni. Hej, det här är situationen just nu. Jag ska alltså packa ur den här väskan nu och lägga upp allt där det ska vara. Och sen så ska jag packa om, göra rätt. Jag vet inte hur det vart sånt här kaos. För att allt låg väldigt fint och ordning, men så kan det gå. Okej, men så mitt första tips. Jag har lärt mig att man ska börja packa i outfits. För att det har hänt några gånger att jag kan ha packat ner mina favoritbyxor. Vi säger typ 4 par byxor. Och väl på plats inser jag att typ byxorna inte passar med någon topp jag har med mig. Så att jag testar mycket hemma nu. Och sen packar jag ner det. För jag packar alltid tröja, byxor, bla bla bla. Men det har gjort att jag... Här låg en fjärrkontroll. Bra. För att även om man har tänkt sig, på torsdag ska jag på med det här, så kanske man inte känner för det. Men då har man i alla fall testat fler outfits, så vet man. Men jag tar det här istället. Så det är mitt första tips. Packa i outfits. Och ni bara, det gör vi redan, Maja. Jag tänker att jag får koncentrera mig nu på att göra ordning det här istället. Och sen fortsätter vi när jag kan koncentrera mig lite mer, för annars kommer ingen vart. Jag måste visa er, jag har fått en jumpsuit från Irene. Alltså den här är så snygg. Så, nu har saker och ting ordnat upp sig hyfsat. Och vi ska börja packa. Vi ska alltså till Marokko, Marrakesh. Det ska bli 28 grader. Alltså, det ska bli jättevarmt. När vi bokade skulle det bli 15 grader. Men vi har alltid velat åka till Marrakesh, jag och Viktor. Så att vi bara, vi åker, det blir nice. Men nu ska det tydligen bli jättevarmt. Så att det är ju härligt. Så mitt andra tips, och det som jag har börjat med nu. Det är att jag har köpt de här förvaringslådorna från Organista. Här har jag massa annat, för det här har jag till skor och grejer, men de här otroligt bra. Telloi har redan, han har 4 stycken av de här. Jag behöver köpa flera. Jag vill även köpa i fler färger. Det finns svart också, så att vi håller ordning på vem som är vems. Men de här har typ räddat mitt liv och det blir så tillfredsställande i resväskan. De här hittar jag alltså på Organista. Jag tror att det heter Organista. Annars vet jag att man kan ta liksom genomskinliga plastpåsar. Eller att man köper liksom typ som gympapåsar. Fast genomskinliga, så att man har. Så att man liksom använder samma. Så jag brukar ta en sån här. Och så bestämmer mig typ för baddräkter. Då börjar jag med baddräkter. Och man liksom checkar av en grej i taget då. Jag har köpt lite nya baddräkter. För att senast jag köpte, då var jag mindre. För att det var innan jag varit gravid. Jag gillar ju faktiskt, men jag har fått bredare höfter. Och jag kommer aldrig, förmodligen aldrig mer bli så som jag var innan. Så att jag köpte lite nya, så att jag kan lite framhäva mina curves. Bland annat denna, alltså hur snygg. Rullar jag i, och så rullar jag alltid kläderna. Jag köpte denna. Och sen köpte jag en svart från H&M.
Det var lite kul idag också när Viktor packade sin väska. För han bara, så behöver jag ett par badshorts. Jag bara, ah, ett par. Jag bara, jag ska med mig typ 7 baddräkter för 7 dagar. Men det är bra. Vi är olika. Då lägger jag i dem i en sån här. Sån här. Och sen tror jag att jag tar underkläder i samma. Eller i alla fall trosor. Och så får jag ta BHR i typ en sån här påse. Ni kommer se sen hur snyggt det blir i min resväska. Okej, okay, då är alltså lådan med badkläder. Och så blev det kaftaner. Och så lägger jag dem där. Så. Väskan för övrigt hade jag sist när jag och Taloui var hemma i Sverige. Över 9 år. Och en hel burk med ersättning gick sönder. För att det är ju liksom plast så att den exploderade. Och sen dess, alltså jag har dammsugit den här resväskan 5 gånger kanske. Och det dyker fortfarande upp bitar av ersättning. Och jag har bara gett upp, om jag ska vara helt ärlig. Jag måste även visa er mina nya sandaler. Det är de finaste sandalerna jag har sett. Jag köpte dem i Stockholm när jag var hemma sist. Efter ett väldigt roligt möte. Och jag skrev under ett kontrakt som var väldigt, väldigt kul. Och då gick jag in på Chanel. Och så köpte jag de här sandalerna. Och det är de finaste sandalerna jag har sett. Och jag känner att jag bara måste visa er. Är ni redo? Åh, de är så fina. Jag hade glömt bort hur fina de var. Hur snygga är de? De här ska jag rocka. Ner då i påsen. Och när jag har med mig lite finare skor, då har jag med mig kartongen. Men jag lägger i liksom fler saker så att det blir mer användbart. Alltså, så jag inte har bara en stor kartong. Utan då lägger jag i alla sandaler. Det här är liksom de jag använder. Så lägger jag i dem i samma. Lite fin. Och sen har jag liksom min skolåda med sandaler. Klänningarna, jag har ingen sån här. De här kommer i olika storlekar. Och jag har ingen stor kvar. Så jag kommer att lägga alla klänningar, rulla dem i själva väskan. Vi ska ju även ha med oss Sandra på resan. Jag skrev ett blogginlägg om det. Jag bara tänkte inte att det var någon stor grej. Och så fick jag typ lite så här konstiga reaktioner. För mig, jag tycker inte alls att det är konstigt att ha med hjälp. Sen förstår jag att typ en nanny låter så himla. Det låter som att vi ska ha med någon. Och lämna vår son och bara vara så här, vi ses på fredag. Sandra, vi har kommit så nära henne. Hon är helt fantastisk. Och hon har jobbat för oss inte alls, typ 1,5 år. Men hon har redan blivit så nära oss. Så det är inte bara att vi har med någon nanny. Som liksom, det är som att jag tar med mig. Alltså så här, jag ser fram emot att sitta och ta ett glas vin med henne en kväll. Och bara. Men vi tar med oss någon för att det var Viktors idé. Jag hade inte ens tänkt på det. Men han sa att han ville ha egen tid med mig. På kvällarna. För att Taloui lägger sig 6:00. Och det bästa vi vet med att resa. Det är att äta på nya restauranger. Äta ny mat. Det här dejtandet. Och det har inte vi gjort på snart 2 år. Och vi behöver det. Alltså när man får barn. Som man och fru. Det är så svårt. Och vi vill inte ta med någon från familjerna. För att som sagt. Sandra är jättenära oss. Men också otroligt proffsig. Alltså det blir naturligt. Mer naturligt för oss att. Vi vill gå ut och äta middag en kväll och att hon är kvar hemma. Än om det hade varit en familjemedlem. Det hade känts konstigt att vara så här nu. Ja, jag vet inte. Men det har varit i alla fall en otrolig, eller en liten diskussion. Jag läste inte allt heller. Ibland när jag började läsa, då blev jag så här. Man tog in typ så här, ja, helt orelevanta saker i diskussionen. Men jag förstod inte grejen. Och jag tror kanske att det är att just ordet nanny i Sverige är otroligt laddat. Medan här är inte det. Och jag kan ju förstå att man är så här, men gud, ni ska på er första semester ni tar med. Men det är så här, vi ska till Marocko. Jag vill inte ta med mitt barn ut till öknen. Jag vill inte att han ska somna i en vagn på en högljudd restaurang. När han kan vara hemma. När vi kan också, vi kan få gå ut och njuta av det. Och han har möjlighet att vara hemma och sova i en trygg säng med en trygg person. Ja, sen hade vi kunnat valt att inte ha med någon och äta middag på hotellet varje kväll. Men vi har möjligheten att ta med någon. Och då kändes det härligt att vi kunde göra det. Och jag ser så mycket fram emot det här. Lika mycket som jag ser fram emot att gå runt i soken med barnvagn och med Viktor. Och bara kolla på häftiga typ mattor och krukor. Och så ser jag minst lika mycket fram emot att få klä upp mig. Och gå ut med min man på en dejt. Flera dejter. Vi ska maxa det här. Alltså vi har varit på 2 dejter sen Taloui kom. Vi har varit skitdåliga. Och
I sommar är det EM, så semestern blir otroligt oklar. Alltså när vi får ledigt så här, då gäller det att ta vara på tiden. Och det gör vi med hjälp av Sandra. Det ska bli fantastiskt. Jag tänkte bara nämna det, för att det var så här, jag har varit ju chockad över hur folk fortfarande var kvar i typ stenåldern. Sen vet jag att folk inte förstår det här livet och man kan inte förvänta sig det heller. Så jag förstår väl att folk känner behov av att säga åt mig på skarpen. Så där, då, kolla, det här börjar liksom arta sig. Här har vi baddräkt, sandaler, jumpsuits och klänningar. Det ska ner mer klänningar. Och sen ska det ner några klackar, smycken, väskor och necessär. Mitt problem är att min necessär är lika stor som ett handbagage. Så att den är alltid lite krånglig, men här kommer mitt tredje tips då. Faktiskt ett bra tips. För att alltid när jag reste förut, då det jag prioriterade bort var min skönhetsrutin. Jag var såhär, men det räcker med den här krämen för hela veckan. Eller jag tar bara en body lotion för både kropp och ansikte. Det är för mig nu det jag prioriterar. För att jag känner mig fräsch och jag behöver liksom min rutin. Det låter ju så jävla töntigt, men jag gör det. Så där har jag noll, där tar jag inte bort något, utan jag tar med hela, för att speciellt när man reser, olika klimat hit och dit, det är då huden typ tar stryk. Då tar jag hellre bort kläder eller tar skor eller 2000 years later. Oj, oj, oj. Klockan är 9:15. Mitt mål var att vara klar 8:00. Det har liksom skapat någon slags epidemi här. Jag har insett att det är ganska svårt att komma på kläder. Jag har fått höra att det är väldigt religiöst i Marrakesh och att man inte riktigt, ja, kan klä sig som här. Det gör det lite problematiskt och det blir lite, ja, ni ser ju, alltså jag har liksom testat så mycket kläder och jag vet inte vad jag, så nu har jag i princip packat ner. Jag gillar att det här skulle bli en vlogg där jag skulle ge er mina bästa restips. Så här packar man. Uppenbarligen kan jag inte ens packa överhuvudtaget. För att jag har med mig så mycket klänningar nu. Men det är det som är det sköna med klänningar. För först var det så här, men gud, borde jag med lite kostymer och lite kjolar och toppar. Men jag gör enkelt för mig själv och jag har bara med mig nu klänningar. Som jag kan ha sandaler och klackar till och smycken. Och så blir det jättebra. Jag tycker inte om att packa, har jag insett. Det är fan skittråkigt. Och jättesvårt. Och speciellt om man lider av beslutsångest. Så att så här ser man ut när man har packat i 2 timmar. Det är bara att fortsätta helvetet. Hoppas ni blir inspirerade och känner att shit, nu vill jag hem och packa min resväska. Det var målet med den här vloggen. Det gick sådär. Jag får gå igenom det här nu, för det här går liksom inte. Hallå. Jag tyckte den här var ganska nice, men nu kanske jag såg lite knäpp. Nej, den är nice. Hörrni, vi har nått en punkt under kvällen där vi ska pausa det här. Men jag ska visa vad som har hänt. Klänningar, sandaler, bla bla bla. Den här ska stängas igen. Den blir nog ganska tung, men jag tror att det är fine. Sen ska skor ner i Telois väska. Och jag ska packa ner alla smycken och skönhetsprodukter. Och sen är vi i hamn. Jag orkar inte övertänka det här, det blir skitbra. Det svåra nu blir väskor. Jag tycker om väskor. Man vill ha med rätt väska till rätt klänning. Så vi får se hur jag gör med det. Och den här ska vara i handbagage så inte den går sönder. Den här med maxiklänning tänker jag bli fint. Ni tänker, nej, men jag tar av den. Okej. Okay. Det vart nästan så i slutet att jag bara gick igenom mina klänningar här. Och var så här, jag har typ packat med alla jag vill använda. Så att det vart lite sån situation den här gången. Så följ inte mina packråd, hörni. Jag ska hitta en reseoutfit. Det är ett tips. Jag reser alltid i träningskläder. Jag har lärt mig att träningskläder andas. Och jag blir alltid svettig när jag reser. Speciellt med Telui. Så att det är ett tips. Det är bekvämt. Och det är ganska snyggt. Ja, men bra. Jag vet inte om jag fortsätter imorgon. Eller vad vart det här för vlogg? Vart är en vlogg? Nej. Det blev en kväll med mig i min garderob.
jag ska ta min Cola Zero och lägga mig i sängen och titta på något riktigt så här B-program. Jag har hört att Bachelor USA har kommit till C-more och att det tydligen ska vara jättebra den här säsongen. Jag gillar ju lite så hjärndöda program där man typ inte behöver tänka så mycket. Ett till tips. Nu tänker ni bara, är det här på vlogg, Maja? Kom igen. Ett till tips i alla fall att alltid ha smycken och... det är, ja. Jag har alltid mina smycken och värdesaker i handbagaget. Ni bara, ja, det har alla normala människor. 'Cause you never know. Så jag ska packa ner... jag ska packa ner lite smycken nu. Och gå igenom min rygg. Och se vad jag ska ha med mig. Det här ska där mitt favorithalsband. Jag fick det av Victor när jag fyllde 23 kanske. Sen har jag alltid lådorna till smyckena. Också för att när man är på plats. Förut kunde jag lägga allt i, alltså så här, i en stor necessär typ. Men nu när man kommer fram då kan man enkelt liksom lägga upp det så här. Och sen har man koll på grejerna. Så jag ska hitta. Jag har också ett annat halsband jag vill använda. Så länge. Så fint. Ner i lådan. Så, ordning och reda. Nu har jag med mig klänningar. Jag har med mig klackskor, sandaler, några handväskor, smycken, pass, böcker, solglasögon. Ah, nu orkar inte jag mer. Jag gör nog klart resten imorgon, helt ärligt. Nu känner jag att det får räcka. Jag är så trött. Det här var jätte... också att vlogga allt samtidigt. Alltså man tror typ inte att vlogga är jobbigt. Det här var varför jag inte vloggar. För att allting tar... annars kommer man in i en koncentration. Att man verkligen är så här. Nu ska jag göra det här. Man sätter på en podd och så gör man det. Här blir så här. Nu gör jag lite. Sen ska jag visa vad jag har gjort. Det tar liksom forever. När man heter Maja Nilsson Lindelöf. Ja, undrar om jag ska med sig träningskläder. Nej. Man vet aldrig med Viktor. Ibland kan han vara så skitrig och bara, vi drar och löper en timme. Man bara, nej det gör vi absolut inte. Jag tänkte ligga här och ta in ett till glas kontant. Men du kan gå och löpa du. Ha så kul. Så där, jag ska hämta till Louis monitor. Han sover i eget rum idag igen. Vi testar. Vi satt upp sänghimmen idag och fixat lite. Så att nu är det väldigt mysigt och han somnade faktiskt på en gång. Så där. Åh. Nu ska jag lägga mig här. Och jag ska ta av mig mitt smink. Och jag ska hitta var ställer jag Cola Zero. Vet ni att jag lider lite av så här minnes. Jag vet inte vart jag ställer sakerna. Här har jag ställt en. Bra att dricka Cola Zero. 10 på kvällen. Men det finns inget godare när man är törstig. Ja, det fick bli en sån här vlogg. En liten packa med mig. Allt går åt helvete vlogg. Och nästa gång vi hörs det är när vi åker till Marrakesh. Jag tänkte vlogga därifrån. I alla fall en vlogg. Så nu ska bara väskorna ner i väskan. Och imorgon necessärerna. Hoppas ni lärde er något. Kanske att inte göra som jag gör när jag packar. Ni fick några tips i alla fall. Ett tips är också att köpa en steamer. Det har vi i alla våra hem. Så att när vi reser och istället för strykjärn. Så har vi steamer. Bra hörni. Nu tror jag att jag har lite ordning här. Och vi ses nästa vlogg. Nu ska jag sluta samla. Vad vart det här? Vad händer? Men glöm inte att följa mig och prenumerera och gilla videon. Även om ni inte gillar den så gilla ändå. Var en broder. Vi hörs.